Mycket av det som sker nere i EU just nu och som är av vikt för vad som kommer att hända på internet, det går nu i snigelfart på grund av coronapandemin. Men vissa saker kommer ändå ut och vi ska idag koncentrera oss på förordningen om terrorrelaterat innehåll online och på Digital Services Act. Förordningen om terrorrelaterat innehåll online, den tillkom därför att man anser att terrorrelaterad propaganda och terrorrelaterad information på nätet är ett stort och angeläget problem. Så därför så vill man från EU:s sida ha bort sånt material. Nu har Europaparlamentet, ministerrådet och EU-kommissionen förhandlat klart. Och vi kan läsa följande. Från början så ville man att material som flaggas ska plockas ner inom en timma. Det står i och för sig kvar, men man har åtminstone gått med på att man kan ändra det där till så snart som möjligt i de fall när det inte är möjligt att avlägsna material inom en timma. Till exempel hos en liten operatör som inte har dygnet runt bemanning. Men i princip så finns alltså den här entimmarsregeln kvar, vilket är, känns väldigt forcerat. Att bedöma rimligheten i en begäran om att material ska censureras från nätet inom en timme från att den lämnas in, det känns inte riktigt rättssäkert. Men så är det. Man har också kvar förslaget om att myndigheterna i en medlemsstat ska kunna beordra censur och nedplockning av material i andra medlemsstater. Och det är också en fråga hur rättssäkert det är. Vi vet ju att en del av medlemsstaterna, framförallt i sydöstra EU, inte alltid har den nivå av rättssäkerhet som man kan förvänta sig. Och dessutom, det gäller ju faktiskt för alla länder att det finns alltid en risk för korruption och missbruk. Och det här med att man ska kunna plocka ner material i andra länder, ska man kunna applicera det på andra resonemang också? Ska till exempel polackerna kunna beordra Sverige att ta bort information på polska om aborter till exempel? Men i förhandlingarna så har man också kommit fram till en del bra saker. Till exempel så kommer det att bli ett undantag för journalism, konst, forskning med mera. För det vore ju konstigt om sånt material skulle avlägsnas från nätet också. Och det ska finnas en mekanism för att överklaga. Och det är ju viktigt. Men då har vi frågan om uppladdningsfilter. Från början krävde alltså EU:s ministerråd att man skulle ha uppladdningsfilter för att hindra att flaggat material laddas upp eller återuppladdas på internet. Och det här med uppladdningsfilter, det har man nu formellt sett kommit bort från, men kanske inte i praktiken. Vad som har hänt är att man säger att det här med att hindra att material laddas upp eller återuppladdas, det är plattformarnas eget ansvar och att man inte direkt lägger sig i hur detta sker. Och det är ju intressant därför att man har tagit bort begreppet uppladdningsfilter, men man har alltså kvar kravet på vad som behöver göras. Och för ett social plattform så är ju frågan, eftersom det handlar om väldigt stora volymer av material som laddas upp, och allting som laddas upp måste ju kontrolleras så att det inte innehåller det här förbjudna materialet. Och frågan är då, hur gör man detta? Ja, det enda rimliga sättet att göra det, det enda sättet som är praktiskt möjligt, det är med automatiska uppladdningsfilter. Men för att undvika kritik så har man alltså tagit bort kravet på automatiska uppladdningsfilter ur texten.
men behållit funktionen. Så att om inte Facebook och YouTube med mera kommer att anställa tusentals och åter tusentals, hundratusentals nya granskare av det material som laddas upp för att göra en manuell bedömning, så kommer det ändå att behövas automatiska uppladdningsfilter. Det vill säga det vi försökte undvika hela tiden. Så man kan lite grann säga att på det här sättet så inför man ändå automatiska uppladdningsfilter fast bakvägen. Ja, och det här ska alltså nu godkännas. Den här förhandlingen ska godkännas av Europaparlamentets utskott för mänskliga rättigheter den 11 januari och sedan går det vidare till plenum för votering. Och avslutningsvis kan man ju säga om den här förordningen att den även är problematisk så tillvida att det ju faktiskt handlar om censur av åsikter på nätet. För vissa osympatiska åsikter, ingen är ju för terrorism och terrorpropaganda, men det är ändå ett viktigt steg man tar från EU:s sida när man säger att vi är beredda att gå in och censurera åsikter. För det där, det kan ju lätt ändras sen till andra åsikter, till exempel dina åsikter. Vi går vidare till EU:s Digital Services Act som presenterades den 15 december. Och det är ett rätt omfattande dokument. Och för en gångs skull så innehåller det faktiskt rätt mycket bra saker. En del konstiga saker också, men rätt mycket bra saker. Till exempel så kan man konstatera att budbärarimmuniteten kommer att finnas kvar. Det vill säga att service providers, internet service providers, plattformar, sociala nätverk med andra kommer att behålla sin budbärarimmunitet, det vill säga att de inte kan hållas ansvariga för vad deras användare lägger upp. Dock med reservationen naturligtvis att de blir medvetna om att något olagligt försiggår, så måste de ta bort det. Och den där regeln, den finns alltså kvar från det gamla e-handelsdirektivet. Man har gjort en viss gradering mellan olika former av tjänster och plattformar. Men i princip så finns alltså den budbärarimmuniteten kvar i Digital Services Act. Man säger också nej till generell övervakning av allt som alla användare har för sig. Det är också någonting som finns kvar från e-handelsdirektivet. Det generella förbudet mot övervakning. Och det där innebär rimligen att det inte får förekomma något allmänt krav på att operatörer och plattformar ska övervaka all trafik i jakt på olagligheter. Men en del saker är ju ändå olagliga, och i artikel 8 så klargör man då att olagligt innehåll ska plockas ner snabbt. Och här ställer man nya krav på ordning och reda och tydlighet i hur det här ska gå till. Så att man får en enhetlig och rättssäker process över hela linjen och över hela Europa. I artikel 14-18 finns det en del intressanta saker. Vi kan klippa ur dem här så att vi kan kika lite närmare på de mest intressanta punkterna. Vi klipper från 5 juli-bloggen. Och vi läser innantill. Huvudregeln är att den som anmäler innehåll måste förklara varför, vem hon är och dessutom gå i god för att anmälan är korrekt och motiverad. Alltså, inga anonyma anmälningar mot enskilda poster eller användare. En anmälan måste innehålla en rimlig förklaring till varför man gör en anmälan. Och på det sättet så borde man ju kunna minska till exempel de okynnesanmälningar och okynnesmassanmälningar som förekommer för att stoppa åsikter som anmälarna inte delar. Den som får material nedtaget, sådär sportmodererat, ska snarast informeras om saken, om metoden
om skälet och om möjligheten att överklaga. Och det där är ju en stor skillnad mot idag. Det vanligaste klagomålet när det gäller moderering på Facebook, det är ju att man inte får reda på varför material har plockats ner eller varför ett konto har stängts av. Och man får ingen möjlighet att argumentera för sin sak eller på ett vettigt sätt att få det överprövat. Men det ska det alltså bli ändring på nu. Man skriver även att sociala plattformar ska ha lättillgängliga och begripliga rutiner för att hantera klagomål. Och det där är ju också en sån där sak som många har retat sig på, att det finns ingen kontaktpunkt för till exempel Facebook. Det finns ingen kundtjänst man kan vända sig till. Och det är kanske begripligt med tanke på hur väldigt många användare man har. Så att ha en kundtjänst kan ju bli väldigt omständigt. Men inte desto mindre. Det ska åtminstone finnas begripliga rutiner för att hantera klagomål. Och det är något nytt och det kommer de sociala plattformarna inte att tycka om. Men för oss användare så blir det naturligtvis bättre. Och man kan väl säga att det här ger oss användare ett någorlunda rimligt konsumentskydd. Och att det skyddar vår yttrandefrihet mot okynnesanmälningar och massanmälningar. I vart fall förhoppningsvis. Och möjligheten att överklaga är naturligtvis i det här sammanhanget oerhört värdefull och viktig. Vi hoppar vidare till artikel 19 och nu blir det plötsligt lite mer kontroversiellt. Där föreslås någonting som heter Trusted Flaggers. Och de här Trusted Flaggers ska alltså vara organisationer och nätverk med mera som kan förutsättas ha de kvalifikationer som krävs för att faktagranska och för att identifiera olagligt eller på annat sätt olämpligt eller oönskat material. Och de här Trusted Flaggers, de ska sedan kunna göra anmälningar till de respektive plattformarna. Och deras anmälningar ska prioriteras framför andra anmälningar. Och det här kan ju bli lite hur som helst. Jag menar, skulle Ingenjörsvetenskapsakademin vara Trusted Flaggers så vore det kanske inte så stort problem, eftersom det är då en organisation som sätter fakta och verklighet och vetenskap i första rummet. Men skulle Trusted Flaggers till exempel vara organisationer som har en viss politisk eller social agenda, då är ju naturligtvis risken att de blir de nya nätcensorerna och att de upprätthåller sin politiska linje, sina politiska preferenser i sitt arbete. Nu ska i och för sig det vara offentligt vilka de här Trusted Flaggers är, och om de missköter sig så ska de kunna få sparken. Så vi får väl se hur det blir med den där saken. Jag förutser att det kommer att bli en hel del bråk om detta, både inför när det här beslutet ska klubbas och sen i praktisk verklighet om det omsätts i skarp lagstiftning. Vi ska också nämna att man kommer att kräva speciallagstiftning för nätjättar, alltså hårdare regler för dem. Och det kommer att införas något som kallas för Digital Service Coordinators, alltså digitala servicekoordinatorer. Och en sån ska finnas i varje medlemsstat, och de ska bland annat utgöra kontaktpunkt mot de sociala nätverken, men de ska också vara överordnad eller paraplyorganisation för de här Trusted Flaggers som jag alldeles nyss nämnde.
Och dessa Digital Service Coordinators ska sedan i sin tur samordnas under the European Board for Digital Services. Så man får alltså en hierarki här. Trusted Flaggers och sen nationella Digital Service Coordinators och slutligen the European Board for Digital Services. Och även en Digital Services Committee som ska vara kontaktyta mot EU-kommissionen. Det blir en väldig massa byråkrati det här. Men man kan väl i princip räkna med att det kommer att behövas nya myndigheter både på nationell och EU-nivå om det här ska bli verklighet. Men det var alltså några av huvudpunkterna i The Digital Services Act. Vi gläder oss åt att användarna får lite vettiga rättigheter när material censureras eller plockas ner. Och vi oroas lite grann över att det här med Trusted Flaggers kan komma att bli någonting som leder till minskad yttrandefrihet på nätet istället för ökad. Men vi får väl se hur det blir med den saken. Och det var allt för den här gången. Du följer utvecklingen på 5julistiftelsen.se.